Det är som ett svart jävla tungt täcke som plötsligt bara lägger sig över en. Det känns som man ska kvävas. Och man kan typ inte komma undan. Va? Är Lukas hemma? Varför inte du i skolan? Skubbar du? Och varför inte ni på jobbet då? Lägg av med det. Du vet att jag söker jobb varenda dag. Varför är du så taskig? Lägg av alltså. Jag chillar bara lite. Du är sur och tråkig hela tiden. Är det något som har hänt, Lukas? Men nej! Kan du sticka? Dra, sa jag! Alltså, jag har haft världens bästa barndom. Jag bara älskar mina föräldrar. De har alltid funnits där för mig och min lilla syster. Verkligen. Hela tiden. Så därför så förstår jag inte. Jag fattar inte varför jag började må så jävla dåligt. Jag hade inget att skylla på. Det bara typ så där bara genom högstadiet så bara allting kändes värdelöst. Varför i helvete gör jag så här? Jag är så sjukt trött på mig själv. Maybe it's time for a reevaluation. Now that we made it this far.